Det som sker just nu är att vi seglar, inte i storm, men underkant styrd kuling. Första gången vi har uppe stormfången. Nu tar vi det fjärde reven för alla som förstår seglingsspråket. Vad är det du gör, Hägga? Storskoten så de är lättare att kunna reva. På kicken och så drar jag åt dirken så vi höjer bommen. Mycket att tänka på för Swedish Neptune i storm. Här framme ser vi våra mentor, Domey. Att det blåser riktigt jävla mycket. Vad blåser du, Hägga? Kuling i alla fall. Och tillägga så fick vi vår första fisk nyss också. Faktiskt kuling också. Hägga halallade den. Va? Den på skoten! Ännu mer? Exalterad Domey. Bra! Det är bra! Ja! Oh, motherfucker! Helvete! Alltså nu blåser det fan rejält. Snart har vi full stormuppsättning. Släpp det till. Fan, nu har vi bara... Nu har vi fan och reva stormfocken kvar. Jajamän. Den är ju full jävla... Helvete! Men, kolla här. Ingen styr. Haha! Vem styr vi? Jo, vårat vindroder.